2. Kör! Starten har gått i eftermiddagens inledande lopp. Den nummer 1, Kind of Magic, som lyckas försvara upp innerspåret. Markförlust var det för 6 Farina. Utvändigt så kommer nummer 3, Kosamui, upp utvändigt om ledande nummer 1, Kind of Magic, som leder loppet här genom den första svängen. Där bakom finns 2 Dirty Sweet. Sedan är det 3 Kosamui som finns som tredje häst, följt av 5 Crowd Surfer. Där bakom sedan 4 Nicky Lane, lång lucka ner sen till 6 Farina. 1 Kind of Magic på väg upp till första 500 meterna för Adrian Colgini på raska 1.13 blankt. Och dryga 1500 meter kvar till mål, skuggar utav 2 Dirty Sweet. Kosamui finns sedan som tredje häst på innen, följt av 5 Crowd Surfer, sedan 4 Nicky Lane. Alltjämt mycket stor lucka ner till 6 Farina. Men det är en pigg nummer 1, Kind of Magic, som leder och drar undan fram i tätpositionen. Är på väg upp till första kilometern alldeles strax här utav V4:ans inledning. Breeders' Course, 3 years old, bonuslopp för ston. Adrian Colgini kommer till varvet på 1.14,8. Har slutrundan kvar, nummer 1, Kind of Magic, följt av 2 Dirty Sweet. Sedan 3 Kosamui som alltjämt befinner sig som tredje häst, alla på en linje här när vi har 900 meter kvar till mål. Sedan där bakom följer 5 Crowd Surfer, följt av 4 Nicky Lane. Ut på sista botten långsidan, 1 Kind of Magic drar undan fram i täten. Där bakom skuggar 2 Dirty Sweet i ryggen, som har drygt 600 meter kvar till mål. 1500 meter är passerade på 1.14,3. Då kommer nummer 4 Nicky Lane först till angrepp här i andra spår. Samtidigt som nummer 2 Dirty Sweet är på väg ut från rygg på ledaren. Halvvarvet är kvar till mål för nummer 1 Kind of Magic. 1 Kind of Magic dryga längden nu före nummer 2 Dirty Sweet som är nere och vilar igen med rygg på ledaren. När vi svänger in mot upploppet så är det nummer 1 Kind of Magic som leder. 1 Kind of Magic där bakom nummer 2 Dirty Sweet som försöker ta sig upp i rygg på nummer 1 Kind of Magic som är mitt inne på upploppet alldeles strax. Och alltjämt har den betryggande ledning, så försöker nummer 2 Dirty Sweet igen här i andra spår och kommer faktiskt upp på utsidan. 1 Kind of Magic, 2 Dirty Sweet är på väg i närkamp sista biten, men invänder så är det nummer 1 Kind of Magic.